Lars Adaktusson, vad tror du? Nu börjar valvakan här för KD. Ja, det känns väldigt roligt. Det är mycket förhoppningar i luften och samtidigt lite pirrigt naturligtvis med tanke på regeringsfrågan. Och även om det har varit så att alliansen har hämtat in på slutet, så får vi se vad det räcker till och hur det går. Så att det känns som sagt lite pirrigt i den delen, men för övrigt så har jag stora förhoppningar om att det kommer att gå bra för Kristdemokraterna. Du räddade ju EU-valet kan man säga. Vad har du gjort för insats för det här valet? Nej, jag räddade inte EU-valet. Jag räddades av partiets valarbetare och medlemmar som är fantastiska när det gäller kampanjer. Och det har vi sett i den här valrörelsen också. Så att så är det. Det är medlemmarna och valarbetarna som gör jobbet. Och det är jätteviktigt. Och där